1 oktober så kommer polis och åklagare få mycket större möjligheter att använda hemliga tvångsmedel mot de kriminella gängen. Alltså avlyssna de kriminella gängen för att förhindra skjutningar och sprängningar i första läget. Den tror jag är jätteviktig. Under hösten så räknar vi med att få skarpa förslag för att riva sekretesshinder mellan polis, skola, socialtjänst. Superviktigt om man ska kunna förhindra att unga dras in i den här brottsligheten. Vi räknar med att längre fram under hösten kunna skicka iväg en remiss till lagrådet som handlar om att våra myndigheter ska få helt andra möjligheter att ta brottsvinsterna från de kriminella, att slå mot den kriminella ekonomin. Där har du tre rätt viktiga lagar, tror jag, för att kunna vända utvecklingen. Varför har Sverige sådana problem med kriminaliteten? Det finns förstås många olika orsaker. Jag tycker att det är svårt att komma runt att vi har haft en väldigt stor invandring och en bristande integration. Och att det finns en sån dimension i vår utveckling när det gäller den grova organiserade brottsligheten. Till det kommer nog att vi har varit inte varit beredda att fatta nödvändiga beslut om rättspolitiken i ett tidigare skede. Det handlar både om straffen, om effektivare verktyg till brottsbekämpningen, om effektivare verktyg för att slå mot den kriminella ekonomin, kraftfullare insats för att bryta med den grova organiserade och brottslighetens möjligheter att utöva påtryckningar på våra offentliga organ. Så det är en kombination av faktorer. När tror du att utvecklingen har vänt? Jag vågar inte ge någon bestämd prognos. Jag tror att var och en förstår att när utvecklingen har gått så här långt. Tänk bara 62 dödliga skjutningar i Sverige förra året och jämföra med Norge 4, Danmark 4, Finland 2. Vi har en exceptionell situation. Det kommer ta tid att vända utvecklingen och det tror jag svenska folket förstår. Däremot så är det viktigt att säga att det går att vända utvecklingen. Och jag tycker att medborgarna måste förvänta sig att vi använder tiden på ett så effektivt sätt som det bara går. Och det menar jag att vi gör och det kommer vi göra. Och därför kommer vi tids nog också kunna vända på det här. Vilket budskap har du till Sveriges näringsliv och företagare? Först skulle jag vilja säga att regeringen och jag är väldigt medveten om att trygghet och säkerhet är en väldigt kritisk fråga för svenska företag. Både för företagen själva, för deras möjligheter att rekrytera, för deras möjligheter att växa långsiktigt. Och att företagare i Sverige ska förstås kunna räkna med att polisen och staten, det offentliga, finns där för dem och deras trygghet. Och samtidigt vill jag skicka med att ska vi kunna framförallt, tror jag, förhindra nyrekryteringen in i brottslighet bland unga, så kommer inte ens fler offentliga aktörer räcka till, utan då krävs det ett samspel med civilsamhälle, näringsliv, allt ifrån att vara med och sponsra den lokala idrottsföreningen, skapa praktikmöjligheter för unga, snittet mellan de som vill ta sig ur kriminaliteten och arbetslivet. Företagen kommer att spela en superviktig roll för att kunna vända utvecklingen långsiktigt.